vi röra den. Det är lite svårt, men jag kan klara det själv. Min mormor på köper lite saker som är till tårtan. Lite strössel, lite choklad, vanilj, jordgubbssås. Det. Nu ska vi smaka om det är god. Det var god. Det ser ut som... Nu ska vi göra något annat. Då ska vi bara lägga den där. Och sen den. Ni får inte komma fram, för bio kom börja snart, så ni får inte komma fram.